Bingolotto presenteras av Volkswagen personbilar, fritidsresor, Blue Couples hotell för par, 30.se, vitvaror på nätet, och Mio, möbler och heminredning i 65 butiker och på webben. Välkomna till Bingolotto. I kväll kan du vinna alla vitvaror, möbler och annan inredning du behöver till köket. Dessutom färgfemman med bilar, resor och miljoner. Sångerskan och konstnären Lena Maria Klingvall är gäst. Och på scen också Cecilia Wellmersten. Programledare Ingvar Oldsberg. God afton allihopa och mycket välkomna till ännu en direktsändning från studion i Göteborg av Bingolotto. Vårdagjämningen har inträffat trots att det har blivit lite kallare den här veckan. Det har varit solförmörkelse. Folk reste i parti och minut i Torshamn på Färöarna för att uppleva det. Och dessutom ett annat naturfenomen, nämligen norrsken. Och vi har fått in en del bilder av våra flitiga tittare. Patrik Olsson, Stensjön, Lekeryd utanför Jönköping bidrar med dessa vackra bilder. Så det är bra! Vi vill ju ha kontakten med er där hemma, för det hjälper oss. Här är inget mörker, ingen solförmörkelse. Här är bara ljus. Mycket tack vare vår utomordentliga orkester under ledning av Robert Wells. Bravo! Tack! Björn Åke, vi drar igång. Här kommer Björn Åke också. Kupor. Ja, kupor. Med kupor. Det här är ett underbar antal. Det här är en tävling vi ska ha. Det är ett antal kupor som ni ser, matkupor. Under en av dem döljer sig 100 000 kronor i kontanter. Under den andra 75 000. Och sen är det 25 000 också. Så det här är en mycket intressant tävling tycker jag. Kontanter alltså. 100 000, 75 000, 25 000. Ring 099 315 80 så drar vi igång det lite senare. I köket idag en flicka som blev tvåa i årets mästerkock för ungdomar. Maja Ljung, mycket välkommen ska du vara. Tack så mycket. Du har ju varit här tidigare. Vad ska vi titta på den här gången då? Ja, det blir lite påsktema på maten idag faktiskt. Det är det. Mm. Det är ju väldigt passande. Ja. Du, vad är det för konstig mat? Det blir en bohusröra, ja, på smörstekt kavring. Och sen så är det en slags skumchoklad som passar jättebra nu till påsk med lite påskiga färger. Det är bra. Jag kommer hit och testar det sen. Ja. Björn Åker dyker nog in här också. Och i köket ser ni också finalspelaren Lars-Erik Nilsson och hans hustru Lisbeth. De sitter här med möjligheter så småningom på 2 miljoner kronor. Bertil Bebben Johansson, ikonen IFK Göteborg. Jag bugar i riktning mot dig. Fyller 80 år idag. Jag hade förmånen, ska ni veta, att träffa kvällens huvudgäst i samband med tv-serien Här är ditt liv. Hennes livsöde i kombination med stor ödmjukhet och en enorm livsglädje gjorde det avsnittet till ett av de allra bästa och starkaste i den tv-serien. Nu är det med största glädje jag igen ber om en stor applåd för Lena Maria Klingvall. Då får du gå runt där. Jag får gå runt. Ja. Vad härligt att ha dig här. Mycket trevligt. Ja, men det är roligt. Och så ska jag sakna dig faktiskt efter den här, det här ditt livsserie. Men jag har längtat efter att ni ska ringa. Ja. Och nu får jag komma hit. Ja. Det känns fantastiskt kul. Du, bara för att vi ska för eventuellt nytillkomna tittare sätta allt i relation,
så har du varit fantastisk simmerska vid handikapp, VM, OS och EM och mycket annat. Och mängder av utförsgåvor har du på dina lyror. Men vi ska titta på några bilder här. Jaha. Som jag vill att du kommenterar, och det handlar om simningen. Ja, det här är från mellanstadiet. Då prövade jag på simhopp. För jag hoppade ofta omkring på ett ben och tog med protesen när jag var hemma. Så att hoppa ut på en trampolin var inte så svårt. Sen gjorde jag det i 3 terminer och så vann jag första priset på den tävlingen vi hade. Så då såg jag fram emot att få börja på 3 meter, men det fick jag aldrig. För jag fick inte dyka från 3 meter utan att använda händer först och liksom klyva vattnet. Sen fortsatte jag att simma i vanligt sim och blev uttagen till landslaget och fick veta att jag skulle åka till VM 1986. Och så kom brevet att det skulle hållas i Göteborg. Ja, man vill ju ha en längre resa då. Ja, jag hade ju väl åkat till Sydney eller Los Angeles eller något annat exotiskt. Du började simma redan när du var väldigt ung. Ja, jag började redan när jag var 3 år. Men var det någon som knuffade i dig? Eller vilken anledning tänkte du på att nu ska Nej, det var, jag börja? Det var en familj i Jönköping som har en son som är CP-skadad. Och de drog ihop flera familjer där något av barnen då hade något slags handikapp. Och så lärde vi oss att simma utifrån en metod som heter Halliwick-metoden, där man lär sig att simma utan några flythjälpmedel. Så hela familjen är med och man leker massor och blir vän med vattnet. Så får man lära sig att flyta. Och det kunde jag när jag var 5 och sen fick man simma och det kunde jag när jag var 6. Ja, det är otroligt. Du har sagt att livet är som en protes. Alltid skaver det någonstans. Ja, det är egentligen inte mitt. Det är min bandagemästare i Uppsala som jag hade när jag växte upp som myntade detta uttryck. Vad ger dig styrkan? Vad är det för någonting som driver dig framåt? För jag menar, flertalet av oss dödliga hade ju lagt av för länge sedan. Jag tror att det är en kombination av flera saker. Jag har haft en fantastisk uppväxt. En miljö som har varit jättebra. Mina föräldrar har varit fantastiska. Men sen har jag nog också min personlighet att tacka för mycket. Man rår inte för riktigt hur man reagerar när man är barn. Och jag ville prova allt. Och jag fick prova allt. Alla barn säger kan själv. Och det tog mamma och pappa vara på. Det tror jag i alla fall är dina ord, att du har sagt någon gång att ditt största handikapp är att du inte kommer ihåg namn. Ja, det är förfärligt svårt. Det är mitt handikapp. Och få tiden att räcka till tycker jag också är ett stort handikapp. Det är underbar livssyn och livsglädje. Och det är så skoj att ha dig här. Tack. Och vi ska ta och... Ska du ta och spela lite bingo, tycker du? Ja, det är därför vi är här. Det är alldeles riktigt. Fram med brickorna, för nu är det dags för ettans bingo. Grejer du det? Ja, den är här. Vinn mat för 2 500 kronor eller köksutrustning för 5 000 här i ettans bingo. Hemelektronik för 10 000 är också en av vinsterna, liksom inredning för 15 000. Semesterresan för 25 000 går vart du vill. Och med 5 duttar på rätt rad väntar en Volkswagen Golf värd 206 500 kronor. Dessutom med Hörnbingo vinner du 2 stycken Sverigelotter. Hörnbingo får du om du får en markering i alla 4 hörn på samma bricka. Och det är som ett vanligt bingo där du kan ringa in och få chans på en hemlig låda. Ja, men då startar vi då. Ettans bingo. Så ska vi se. Ja, det är spännande. Första numret för ikväll. Ingvar 17. Etta 7. Niklas 33. 3. Olof 64. 6. Vad roligt att få kryssa med riktig duttpenna. Jag har inte provat den innan, den är ju jättebra. Bertil 9, enkel 9. Och där björkarna susar i bakgrunden. Ja. Gustav 48, 4, 8. Ser vi lite bilder på norrsken också. Ingvar 21, 2, 1.
Ring 099 432 32 om ni får bingo. Niklas, 38. Andreas Danskog i Gällivare har skickat in de bilder vi såg. Olof, 72, 72. Niklas, 31, 31. Gustav, 49, 49. Olof, 61, 6a, 1a. Ingvar, 22, 2a, 2a. 099, 432, 32. Hur går det för dig? Ja, inte så bra än. Inte så bra än? Nej. Gustav, 60, 6a, 0a. Dessa bilder har skickats in av Adam Östberg från Tyresö. Bertil, 7, enkel 7a. Oj! Det var väldigt snabbt, det var någon i publiken som skrek bingo. 7an följs av en 8. Bertil, 8, enkel 8. Gustav, 54, 5a4. Bertil, 6, enkel 6a. Ingvar, 16, 1a, 6a. Och Maja håller på och förbereder påskmaten. Det där blir mumsigt. Gustav, 46, 4, 6a. 099, 432, 32. Niklas, 35, 3a, 5a. Olof, 73, 7a, 3a. Har du 4 eller? Nej, jag har bara 2 3er har jag. Det är ju inte så bra. Nej, men det kan bli mer än nu. Niklas, 44, 4, 4. Man får ha tur i annat. Ja, nej, men så är det. Gustav, 47, 4, 7. Där! Där blev det bingo. 099 432 32. Och tack så mycket till orkester med Robert Roine och Risberg. Robert, det är turnéer nu, ja. Ja, vi hade premiär i fredags. Ja. Och det är skönt, det här är som att komma hem. Det är jätteskönt att sitta och puttra. Du, vilket år i ordningen är det? Det är 25-årsjubileum. Ja, det är fantastiskt, är det. Miljonpublik genom åren, självklart. Ja, vi har haft det bra. Ja, och vi har det bra när ni är här. Tack. Du, hur lång tid tog du innan du lärde dig att göra det här? Ja. Inte just att spela bingo, men att skriva. Och... ja, jag gjorde ju det som alla andra barn när jag var liten. Så jag lärde mig det väldigt tidigt. Jag tyckte det var bland det roligaste som fanns att skriva och måla. Och ja, det är helt otroligt. Är det. Och till er som inte har fått bingo, kolla på era lotter, för här kommer nya vinstchanser. Nu blir det köksmaskiner en masse. Hela 18 vinnare ska få hushållsmaskiner för 5000 kronor vardera. På lottnummer, oavsett serie, 19 465, 34 812. Ja, där hade vi alltså det här om utlottningen. 18 vinnare av hushållsmaskiner. Nu vill jag påminna er där hemma, det handlar om matkuporna. 3 stycken matkupor som jag visade i inledningen av programmet. Beloppen 25, 75 och 100 000 kronor. Frågan är vilken kupa som hänger ihop med respektive belopp.
Ta chansen och ring 099 315 80 så vill vi ha fram lite vinnare. Nu riktar jag uppmärksamheten mot en kvinna som har kommit från Järpen, eller Jespen som de säger där uppe. Reidi Larsson. Reidi Larsson, Reidi, mycket ja. Välkommen. Ja, då handlar det om lådan här, en hemlig låda ikväll. Vad gör du till vardags? Jag är arbetslös. Är du det? Ja. Vad gjorde du tidigare? Oj. Jag har det har varit mycket. Ja, blandat. Vad har du för intressen i livet? Förutom han som sitter in till dig. Jag gillar att fiska. Ja, härligt. Och du har haft en osedvanlig tur i Bingolotto tidigare. Vi tillsammans, ja. Och vunnit hur många gånger? Jag törs inte tala om. Då får jag säga det då. 7. 7 gånger. Och så säger folk att de inte vinner. Nej, jag förstår ingenting. Alla vinner i det här programmet. Jajamän. Nu ska vi se, vilken låda tar du? Jag tar låda nummer 3. Låda nummer 3. Jajamän. Den är vi framme vid där. Nu är det full rulle det handlar om. Det här är ganska roligt och det är nytt i programmet. Här kommer en kille som har varit med några år. Här ser vi. Ja. Vi har ju 3 stycken toalettrullar. A, B och C. Och du kan vinna pengar. Jag drar ut rullen tills det blir stopp på den. Och det handlar om 15 000, 30 000 eller 50 000. Du får välja mellan alternativen A, B eller C. 15, 30 eller 50 000 kronor. Vilken rulle tar du? Jag tar B. B tar du. Ja. Då drar jag lite långsamt här. Pengar rullar ut som det ska. Det går bra nu. Penningsvimbo ett i mitt glas. Det går bra nu. Ryska viat. Lite grov. Det går bra nu. Vad är det för låter? Vad heter det? Jag sa pengar rullar ut som det ska. Det går bra nu. Grabbarna är med när jag drar. Det går bra nu. Släng upp en hand. Jag hör inte vad låter det. Det går bra nu. Det går bra nu. Pengar rullar ut som det ska. 50 000 kronor! Strålande! Full rulle. Åh, vad bra! 50 000 kronor! Det var ju riktigt bra det. Jättebra. Jag lägger tillbaka pappret där. Precis som hemma. Du får dessutom 2 000 i presentkort. Vad är det de sjunger i låten? Vad säger de? Det går bra nu, kompis det går bra nu. Det är bra, nu har man ju lärt. Kompis det går bra nu. Då ska vi efter det här, grattis. Det var jätteroligt, 8:e gången nu. Ja. Nu undrar jag, hur går det för Maja här borta då? Det går bra, ja. Det börjar bli klart här, den söta grejen här nu. Har vi någon bild på det? Ser de det här? Ja, det gör det. Bra. Du, ja, men det är ju, ser inte mycket annorlunda ut än när jag var här senast. Nej. Vad är det som har hänt? Nej, vi har blandat ihop vit choklad och marshmallows och gjort den här skumchokladblocket kan man säga. Okej. Okay. Mm. Vi återkommer. När kan man avsmaka detta då? Ja, nästa gång kanske. Vad sa du? Nästa gång är det nog klart. Nästa gång är det klart. Då kommer vi tillbaka nästa gång. Ja. Nu ska vi ta och låta ut lite köksprylar. Något av det bästa jag vet är att få byta ut gamla uttjänta köksattiraljer mot nya. Här kommer allt du kan behöva till köket för hela 25 000 kronor till 9 stycken vinnare. Och helt lottnummer oavsett serie 21 024. Jo, men vi ska få smaka på maten sen och då får du vara med också. Åh, vad spännande. Ja, det är lite spännande. Hallå, vem är det som ringer? Irene Hansson. Irene Hansson, var ringer du ifrån? Uddevalla. Uddevalla. Det är inte långt borta. Nej.
Då ska vi se. Vilken låda tar du då? Nummer 4. Ja. Uddevalla, vad har du gjort idag? Minsta möjliga. Okej. Okay. Hållt i hatten. Har vi gjort samma sak idag? Ja. Uddevalla med Thordén och Oddevold. Kommer du ihåg dem? Ja. Jajamän. Ja. Kroppskultur i handbollen. Ja. Och en färgfemma till Irene. Ja. Här rullar den in. Här kommer färgfemman till tjejen som har gjort minsta möjliga. Vad startar vi med? Ja, det brukar ju vara 4 då. Det upprepar sig. Nummer 4 tar jag. Ja, okej. Okay. Vi får se om det blir... Du, resor 10 000. Vi drar väl vidare där, Irene. Nummer 2. Du är uppe på samma rad hela tiden. Har du någon med dig och spelar? Japp. Ja, vem är det då? Gubben. Jaha, okej okay då. Inredning 50 000. Bra, Irene. Tack. En riktigt rolig öppning. Ska vi pröva 8? Ja. Det värktes fram en 8 från Uddevalla och det är allt till köket 25 000. Resor, inredning, allt till köket. Nu... Pröva 13. Nummer 13. Var det du eller gubben som sa det? Han är alldeles tyst. Är han det? Är det ofta så? Du var tur nu i alla fall. Och mat 25 000. Nu har vi bara den röda kvar. Ja, och den ligger så du. Ja. 18. Fortsätter rakt ner. Och 18 är ju när det blir maten. Men du, det är ändå jättebra. Mat 25 000. Allt i köket, inredning, resor. Fantastiskt bra. Och har det gått nu i fortsättningen? Tusen tack. Tusen det är tack. Bra. Tusen tack. Ha det bra. Det var roligt. Irene från Uddevalla. Irene glädje, som de säger där uppe. Ja. Ja. Nu. Har vi någon mer som ringer? Hallå, vem är detta nu då? Kia Nordström i Tierp. I Tierp? Japp. Ja. Som ligger i Uppsala eller i Uppland, norr om Uppsala. Det stämmer bra det. Har du hört den ledtråden vi hade på spåret, Kia? Nej, det har jag inte. RP, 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 Tierp. Jaha, säger Kia. Du, vad vill du ha för låda? Ja, vad har du kvar? Ja, det är många. 1, 2, 5, 6, 7, 8. Ja. Ja, och vad ska man ta för något? Ja, det är klart. Jag tar 5. Du tar 5. Ja, jag tar 5. Nummer 5 blir smaka på Göteborg. Det är du. Säg till när du kommer. Smaka på Göteborg. Det är en riktigt fin vinst det här. Göteborg kan numera stoltsera med inte mindre än 6 stjärnkrogar som fått plats i Guide Michelin. Du har vunnit en veckas vistelse på hotell och besök på alla dessa restauranger där ni får ta del av mästerliga menyer. Allt sammans är värt 50 000 kronor. Det är du, Kia! Nu fick jag hjärtsnöt. Vad sa du för något? Nu fick jag hjärtsnörp, sa jag. Fick du hjärtsnörp nu? Ja. Har du varit i Göteborg tidigare? Ja, det har jag varit. Ja. Men det är en underbar stad. Ja, det är det. Du är mycket välkommen tillbaka, ska jag säga, Kia. Tackar så hjärtligt. Ja.
Hör av dig då, för att man får nämligen bjuda med någon om man har vunnit det här. Du får smöra in det. Ja, du. Det är jättebra. Ha det bra. Hej då. Tack ska du ha. Hej då. Ta nu chansen, gott folk. Det finns ju tre olika kontantbelopp. 25, 75 och 100 000 kronor som gömmer sig under matkuporna jag visade i inledningen. Ring 099 315 80. Du var ju väldigt och är stor i Asien och i Japan. Vad kommer det sig? Det började med det dokumentären som Sveriges Television gjorde, som spred sig till Japan på olika sätt. Och sen var det så väldigt mycket reaktioner från tittarna. Det var en dokumentär som de gjorde när du simmade? Ja, simmade och gick musikskolan och klarade mig själv. Jag gjorde frukost och körde bil och sånt där. Det är helt fantastiskt. Och det är naturligtvis, det förvånade i allra högsta grad japanerna. Ja, hade jag varit född i Japan så hade jag ju aldrig levt det liv som jag fått leva här. Jag hade bott på institution förmodligen och inte gjort så mycket mer. Ja, för det är lite tabu med handikappare. De kanske gömmer det på något, jag vet inte. Ja, man vill ju att allt ska vara likadant i Japan. Man ska passa in i en mall. Och gör man inte det så antingen så göms man undan eller höjs till skyarna. I mitt fall blev det att jag höjs till skyarna då istället. Du, och på ett sånt fantastiskt sätt så att... Hur många gånger har du varit där och uppträtt? För det ska vi ju säga också, att du uppträder och sjunger och ska ju göra det för oss lite senare. Hur många gånger har du varit där? Jag tror att det är runt 50 gånger. Eller 50 turnéer. Men det som är nu roligare är det att jag har fått vara i alla 47 prefekturer och ha konserter. Så jag har varit i hela Japan. Det är knappt någon japan som har. Det är roligt. Ja, det är knappt någon japan. Det här var jätteskoj. Och du är igenkänd också när du är ute naturligtvis? Ja, det beror lite på hur ofta man är där och hur mycket man syns på tv framförallt. Så det går lite i vågor. Precis som här hemma. Ja, i Sverige. Men så är det ju. Du, i Taipei så var det borgmästaren du sam med där? Ja, han simmade jag kapp med. Ja. Mm. Ja, och slog honom ju. Ja, först var det så att vi dök i, simma en längd och så vände vi och så simmar vi tillbaka. Och då på tillbakavägen så tänkte jag att det kanske inte är så bra att man bara kör på för att vinna. Han var ju ändå, han var man och han var äldre än mig och han var borgmästare. Så jag tänkte det är nog bra om han vinner. Så han fick faktiskt vinna första racet. Du släppte honom där i första? Ja, jag sackade och då sackade han med. Ja, nej, men det var. Du, han är ju numera president i Taiwan, va? Ja, det är. Ja. Har du kontakt med honom? Ja, då när han var borgmästare så träffades vi flera gånger och hade presskonferenser tillsammans. Sen nu när han är president så blev jag inbjuden på 100-årsjubileet för några år sedan nu då. Och som vippare, det var väldigt speciellt. Ja, det förstår jag. Ja. Jag vet ju att du gillar musik och vi ska ägna oss åt det om ett litet tag. För att nu tror jag att det var ett samtal på väg in här. Ja. Piper till lite grann tidigare. Vem är det som ringer här? Det är Laila Persson. Är det Laila Persson? Det låter lite Skåne. Ja, Landskrona. Jajamensan, Landskrona. Är du... Och Björn Åker rullar fram kuporna som du ser här. Okej. Okay. Och då pratar jag om dem på bordet. Och då har vi ju de här tre matkuporna. 25, 75 och 100 000 kronor. Det är ju fantastiskt vilken möjlighet du har nu. Vad gör du i Landskrona? Jag är pensionär. Ja, det är underbart. Ja, det är det. Ja, det är väl skönt. Det är jätteskönt. Ja, vad har du gjort idag då? Minsta möjliga kanske som Irene i Uddevalla. Ja, precis. Ja. Det kan man ju säga. Ja, vi kanske ska börja på att umgås lite. Ja. Du, vad tar du för kupa nu då? Det är kontanter det handlar om. Vad sa du? A. A. Ja, det är jag hör dig. Du, jag tar det lite långsamt så här. 45 000 kronor! Det var väl bra. Ja, det var jättebra. Du,
Enastående, vad roligt och grattis till dig. Ja, tack du, så hemskt mycket. Det vi har kvar nu är ju 25 och 75, eller 100. Det ligger här någonstans, så att ta och ring, och vi har ju också 25 000 kvar. 099 315 80. Hör av er, för att det är kontanter under kuporna. Ta hand om pengarna, ta hand om Landskrona. Puss på dig. Hej då. Tack så mycket. Hej. Tack, hej. Du, det är roligt med när de ringer in. Ja, ja, men det är roligt när människor blir glada. Ja, men det är det. Ja. Ingen som helst aning om vad det är eller vad som kommer att hända och sånt där. Det är jättekul. Och när man får dela ut pengar till dem. Ja. 099 315 80. Nu, mina damer, till något av det vackraste jag vet. Nämligen, mina damer och herrar, Cecilia Wennersten med just det vackraste. Varsågod. Cecilia Wennersten, tack så hjärtligt. Tack så mycket. Ja, det är fint och stämningsfullt.
du tvekar när du ska... det står i körschemat att du ska komma in tidigare. Nu ska... Det är lika bra. Han kommer upp och han kommer med den här låten. Och det är en nitlåt som kontrollanten tidigare dragit ur tunan. Och jag ska nu ringa upp så får vi se om det är någon hemma där. Och jag hoppas att det är det. Det är en alldeles uppenbar fördel om man är hemma nämligen. Alla får ett presentkort på 2000 kronor. Nu försvann signalen. Där var den igen. Försvinner ibland i tillvaron. Jo men, tunan alltså. Om man skickar in sin nitlott i tunan så ska man den här veckan hålla koll på låda nummer 5. Ja, är vi. Hallå, vem är detta? Det är Evy. Ja, men vad bra! Är det Evy Hedlund? Ja. Från Sandviken? Ja. Ja. Då är du bandyintresserad, förstår jag. Ja. Går du och titta på dem något? Ja, sådär. Man har inte så mycket tid, vet du. Nej. Ja. Du får nog ta och sänka tv-ljudet lite. Men ha kvar bilden, för bilden är en njutning. Ja, jag ser det. Ja, jag ser det. Tack så mycket. Du ska få välja, du ska välja en låda. Ja. Ja, vad finns det för nummer kvar då? 1, 2, 6, 7 och 8. Ja, ljudet är högt där i bakgrunden. Ja, ja. Vad säger du för nummer? Ja, ska vi ta 6 då? Ja, kan vi göra. Jag tar ju det du säger. 5-5-an! Åh! Evy från Sandviken. Och nu får han jobba för högvarv, Björn-Åke. Och det märker jag att han gör också. Du är färgfemman, det är ju den alla vill åt. Vad vill du ha för nummer? Ja, vad sa jag för nummer, tror jag? Ja, jag har ju faktiskt glömt av det. 6 sa jag, va? Ja, 6 har du nog, va? Ja. Det tror jag. Det är mat för 50 000. Oj, oj, oj. Vad säger du sen då? Ja. Ja. 7 kanske. Eller har det fått kanske? Det är bra. Ja, 7. Ja. Skolan kan du. Sen får vi hoppa över 8. Mm. Du. Volkswagen Polo. 175 000 till Sandviken. Ja, då tar vi ett nummer till när vi ändå håller på nu. Ja, då tar jag 25. Jag avslutar med det. Ja, jag avslutar. Du... Ja, det vet man ju inte. Vet du vad det var, du? Nej. Tänk om du hade tagit det för den bilen. Om vi låtsas att du har gjort det. Ja. Så. Där låg miljonen. Men du får ju en bil och du får mat för 50 000. Ja. Det var ju bra. Ja. Evy, har det gått nu? Hälsa Sandviken. Ja. Älska bandy. Ja, det ska jag göra. Glad påsk på det. Ja, det är jag med. Hej. Ja, ja, vad roligt. Där var det skoj. De var igång där. Mm. Ja. Man verkligen. Hör. Ja, verkligen. Victoria Oldsberg åker vidare på sin odyssé ute i landet bland föreningarna. Mina damer och herrar, här kommer Vickans förening. Och då är det dags för byggstart. Vi har äntligen tagit det första spadtaget till vår nya friidrottsarena. Och vi kommer vi till att utrusta sen med pengar som vi har tjänat ihop på bingolotto bland annat. Vad ska du göra nu då? Jag ska springa och göra hinderbanan. Alla är inte skåkta som jag brukar säga för att bollsporter och sånt. Utan det kan vara de som vill ha någonting annat. Och friidrotten tycker jag då är den suveränt bra att kunna pröva på. Vad är det roligaste med friidrott då? Att man får göra höjdhopp och så. Att man får
vara med kompisar. Att man får ha kul. Idag är vi i Ekenäshallen, en gymnastiksal där vi håller till med vår friidrottsverksamhet. Och vi åker omkring lite grann i olika hallar där vi utför vår friidrott. Det är stack i hundra, så vi springer så här med barnen. Ja, bara på den röda banan. Verksamheten är ju helt inriktad på ungdomsverksamhet. Vi har i stort sett ingen seniorverksamhet alls. Man börjar när man är 7 år, va? Vad är det som är roligast då? Det är när man får springa. Om de vill springa, va? Så ser man det, va? Tycker de det är skoj att stöta kula, så har vi då tränare som tar hand om det, va? Och sen svänger man och trycker ut där. Kom igen nu. Så ja. Tycker de att de vill hoppa, så har vi tränare som tar hand om det. Upp, vrid klart. Springa först, så man har ordentligt med fart. Och sen, om man kommer i bra takt, då kan man hoppa över. Så att det finns hela tiden, och då ser man lite grann, de studerar ut liksom att du ska nu prova på kanske diskus istället, eller du ska prova på häck istället. Attackera lägre över häcken. Och så mer kraft framåt. Alla kan ju genomföra någonting. Sen om du blir en ny sprintstjärna eller någonting, det är ju inte säkert, va? Har du några tips då? Att man ska tro på sig själv. Det är ett jättebra tips till oss alla. Verkligen att tro på sig själv. Tack Eslövs allmänna idrottsförening och tack Victoria. Det är ju det här som är fundamenten som Bingolotto och folkspel egentligen vilar på. Det är ju föreningslivet. Vi ska uppmärksamma det. Nu är det dags för föreningsfighten. Vi ska dra ytterligare en förening som ska vara med och göra upp om 50 000 kronor i studion här nästa vecka. Det är nämligen den 29/3. Det är föreningar som gör upp om den sista platsen är följande. Tyringe skid- och skridskosällskap. Byttorps IF, jag tror Hasse Alser, legendaren i pingis, spelade där. Ölme IK i Värmland. Magnus Ölme Johansson, blåvitt, kommer ni väl ihåg. Tibro skytteförening utanför Skövde eller några mil därifrån. Sollefteå mellan Övik och Härnösand och PRO Brynäs. Och då är bara frågan, vilken förening blir det som får komma hit? Det blir PRO i Brynäs. Där är nog en möjlighet att man känner till flertalet människor. Då kommer de Ödeborgs IF med, Storviks IF, innebandy och Slottsbrons IF och PRO Brynäs. Vi var tidigare inne på Tyringe. De har fortfarande möjligheter att gå upp i hockeyns division 1. Det är en omgång kvar och de tampas med Murrum där, tror jag. Apropå hockey, efter två perioder mellan Luleå och Frölunda så står det 0-0 i den matchen. Men fram med lotterna nu igen, för nu ska det bli tvåans bingo. Bland högvinsterna i tvåans bingo hittar vi en spakryssning över Östersjön, inredning till hemmet för 8 och 5 och en weekend i Barcelona för 15 000. Du kan också själv få välja semesterresa för 20 000 kronor. Toppvinsten är en total uppgradering av allt du behöver till köket för 30 000 kronor. Dessutom med Hörnbingo vinner du en ny bingolott. Hörnbingo får du om du markerat alla fyra hörn på samma bricka. Och det är som ett vanligt bingo där du kan ringa in och få chans på en hemlig låda. Så är det, och vi drar igång och tittar på hur Maja håller på i köket där borta med anrättningen. Och börjar med Gustav, 55, 55. Niklas, 44, 44. Bertil, 3, enkel 3. Olof, 69, 69.
Olof 68, 68. Bertil 10, 1-0. Antingen hörn eller vågrätta rader handlar det om. Björn Åke har full koll där inne. Ingvar 28, 28. 099, 432, 32. Gustav 60, 6-0. Finalspelaren Lars-Erik med Lisbeth har också full koll, ser jag. Niklas 33, 3-3. Gustav 51, 5-1. Olof 65, 6-5. Ingvar 30, 3-0. Bertil 5, enkel 5-a. Ingvar 18, 1-8. Olof 64, 6-4. Bertil 11, 1-1. Nu har du väl 4 snart, va? Nej. Det är ingen risk. Jag vet inte vad det är för lott jag har fått tag på här. Nej, det är... Ingvar 21, 2-1. 099, 432, 32. Niklas 36, 3-6. Det är väldigt bra musik. Det är underbar musik. Ja. Niklas 41, 4-1. Olof 75, 7-5. Bertil 2, enkel 2. 099, 432, 32. Bertil 12, 1-2. Olof 72, 7-2. Nu har jag 4 i rad. Du, det är bra. Det är på tiden, för nu är det snart slut. Niklas 37, 3-7. Vad vill du ha för något då? 53. Ska vi ta den? 50, nej. Gustav 50, 5-0. Här var nära. Mm. Där satt den, där satt bingon. Tack Robert Roine och Risberg igen. Tack han Ola. 099, 432, 32. Och du hade 4 i rad här nere. Ja. Jag ska ta och påminna om matkuperna vi blev av med. Vi delade ut 75 000 för ett tag sedan. Ring in på telefonnummer 099 315 80. Och vi har ju som sagt 75. Vi har 100 000 och 25 000 kvar under kuporna. I rena kontanter vill säga. Jag tänkte jag skulle gå och se hur det går för Maja, så vi kan få över lite käk sen. Vad håller du på med nu, Maja, då? Ja, nu är den stelnat här, den här skumchokladen. Så nu ska man tärna upp den i fina små kuber. Skumchoklad, kan jag göra sån här grej hemma? Ja, det är jätteenkelt. Det är bara att blanda ihop 3 ingredienser. Så ja, det är marshmallows. Ja, de ser jag. Ja, och så är det vit choklad. Ja. Och sen är det lite strössel upp på. Så det är hur enkelt som helst. Det är bara att röra ihop samma dag. Har du själv kommit på det här? Ja, med lite inspiration från olika så här recept. Så jag har gjort det så enkelt som det bara går. Vad roligt. Det är fantastiskt. Kan man ta en bit där? Ja. Där kan man ta en på kanten. Ja.
marshmallows. Det är så här att vi ska avsluta den första akten och sen när vi kommer tillbaka så kommer vi tillbaka till dig också. Men jag tycker vi ska göra det med ett riktigt trumsolo. Varsågod, Reine. Fantastiskt, vilket trumsolo, Reine. Och jag kallar ju det för Reine tidigare, det är ju vansinnigt. Tack, Ingmar. Ingmar? Ja, det är bra. Tack, det är jättefint. Det återstår bara en minut i det här läget att ringa på matkuporna. 099 315 80 är numret. Och alla med låt får ringa. Hur är det där borta, Maja? Är du... Det går bra. Är du klar? Nej. Jo, vi är klara med den söta, så nu ska jag gå in på bohusröra. Akta dig för den gubben, han är ju på väg dit för att ta något. Ja, jag är högre. Ja, varsågod. Ja, vi är klara med det söta och sen blir det... Ska jag ta med handen? Ja, han är där. Jag tar en lilla var. Ja, vi får nog vänta lite grann till det där är klart. När vi pratar om mat så tycker jag att du ska berätta om thailändska prinsessan. Ja, det är ju så här att i Thailand får man ju inte visa fotsulan, för då innebär det att man avskyr en människa. Och sen blev jag inbjuden att sjunga på en galamiddag, och sen skulle jag äta middag tillsammans med en av Thailands prinsessor efteråt. Och då när jag äter så sätter jag upp foten på bordet och håller gaffeln med foten. Och det här kom ju arrangörerna på, att det kanske inte var så lämpligt om nu prinsessan sitter på vänster sida om mig. Så då faxade vi fram och tillbaka massor om jag skulle äta efteråt eller i ett annat rum, eller om någon skulle mata mig eller så. Men så sa jag, kan man inte fråga prinsessan istället vad hon tycker? Absolut. Och då kom det ett svar tillbaka efter ett tag att det vill jag se hur det går till när Lena Maria äter. Ja, så jag fick äta. Så jag är en av de få som har fått visa fotsula för prinsessan och fortfarande är på fri fot. Ja, fri fot. Ja, jättebra. Härligt. Vem är det som ringer där? Hallå? Hallå? Hallå denna söndagkväll. Hejsan. Hej, vem är det? Jag heter Lili Sjöblom. Hej Lili, hur är det med dig? Det är jättebra. Ja. Ja, nu kom jag egentligen fram på bingoloftet efter så många år. Så att, har du försökt i många år? Ja, jättemånga. Ja, men det blir bara bättre och bättre. Så du, Veberöd är du från, ja. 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 Du, vad vill du ha för låda? Det är fyra lådor kvar nu. Ja, jag vet. Jag vill ha nummer 7, tror jag. Om det är något bra i den. Ja. Vänta, ska vi se. Så jag ska kolla först. Ja, kollar du först. Ja. Ja, det beror på vad du är intresserad av. Det är en jorden runt kryssning. Nej, det var inget att ha. Du Lili. Ja, men jag tar du den, det blir bra. Vi tar 7. Ja, det får vi se. Du, jag såg inte vad det var, så att jag lovar dig, vi har inte sett det. Men det blir allt till köket för 25 000 kronor. Men det är bra. Det är väl så dumt? Nej, det är jättebra. Jag behöver en ny mixer. Behöver du en ny mixer? Ja. Det var jättebra. Då kan du skaffa det. Så det är alla redskap som underlättar matlagningen till ett värde av 25 000 kronor. Vad har du för favoriträtt? Oj, jag vet mycket grytor. Gör du grytor?
Ja. Men jag tycker om räkor, om det var det. Ja, det var jag. Då får du räkor. Ja, jättebra. Underbart, det skickar vi ner till Weberöd. Ja, vad härligt super. Att du kom fram till slut. Ja, jättebra. Ja. Ett par kilo räcker, va? Ja, det blir bra. Jag har en stor familj, vet du. Ja, det är underbart. Ha det bra. Bra, tack. Hej. Hej. Oj. Ringer igen. Signal igen. Vem är det nu? Ja, det stämmer. Vad sa du, vem är det? Johnny Skottheim. Ja! Och du ringer ifrån? Lima. Lima. Men det är Lima i Sverige det handlar om, förstår jag. Ja, det är ja. Västerdalarna. Då ska vi säga, jag vet det, ser du. För en av våra allra största skidåkare genom alla tider som gick bort här för något år sedan eller några år sedan kom ju från Limedsforsen i Lima och han heter Sixten Jernberg. Ja. Kände du honom? Ja, vi var mycket bekanta. Fantastiskt. Vilken kraftkar du. Ja, han var inte speciell. Ja. Alla möjliga sätt. Ja, jag gillade honom. Vi behöver de här annorlunda människorna i tillvaron. Ja, visst. Du, vad vill du ha, Johnny, då? Nu har vi ettan, ja. Tvåan och åttan. Ja, frun sa skulle ha sjuan, men gick ju den så tar vi tvåan istället. Ja, gör det. Ja, ja. Sjuan gick alldeles nyss. Ville du haft det som var till köket? Ja. Ja. Nej, det vill ta tvåan. Det ja, ja, det får vi göra. Då är det köksmöbler från Mio för 25 000 kronor. Du kan byta ut kökets möblemang, nya köksmöbler, väljer du fritt till ett värde av 25 000 kronor. Åker du skidor själv? Ja, jag åker skidor, jag tävlar också, men nu har jag blivit så gammal, jag har fått problem med hjärtat också. Jaha, har du åkt ett antal Vasalopp då? Ja, jag har åkt två stycken. Ja, jag har åkt ett och så andra till Hökberg bara. Ja, vill du få skit på det då? Ja, du vet att det försvann bara, det blir bara vatten. Vill du ha lite räker, tycker frugan om det? Ja, vi brukar vara till Norge och köpa, men nu får vi från västkusten istället, så det låter bra. Du, underbart, Johnny. Ta hand om Lima. Hej då. Hej, hej. Ja, du. Sixten Jernberg. Vem är det nu som ringer? Ja. Hallå? Ja, Sune Larsson, ni är från Borgstena. Jag är från Borgstena, det är ju inte långt härifrån. Nej, det är mitt emellan Herrljunga och Borås. Ja, precis, utifrån Borgstena, ett härligt namn du. Ja. Ja, vad sa du till förnamn, Sune? Sune, ja. Ja, Sune Larsson. Vad har du hittat på idag, Sune? Ja, jag jobbar ju 7 dagar i veckan, så att... Ja, jag jobbar hela tiden. Vad jobbar du med då? Jag är lantbrukare. Ja, då förstår jag. Då är det träget från morgon till kväll. Ja. Nu kommer Björn Åke in här med kuperna, ser du. Och nu handlar det om 100 000 kronor eller 25 000 till dig. Sune Larsson i Borgstena. Vad jag håller tummarna för dig nu, måste jag säga. Tack, Björn Åke. Vilken vill du ha utav de här nu? Vilken kupa ska jag lyfta på? Du får lyfta fyra då. Så du ser? Ja. Ja. 100 000! Bravo! Bravo! Det var skoj. Det var roligt. Oj. Att en man som jobbar 7 dagar i veckan från tidig morgon till sen natt, Sune Larsson i Borgstena, får 100 000 kronor. Jag bugar och sköt om dig nu och trevlig påsk. Tack detsamma. Ja, ha det bra. Hej, hej. Som ni verkar är det fina vinster här ikväll. Men nästa vecka är det månadsfinal, minsann. Och då har vi laddat upp ordentligt. Titta bara här. Nästa vecka är det månadsfinal i Bingolotto. Bilar ska lottas ut och resor, bland annat familjeresor till Sicilien. Och naturligtvis, månadsfinal betyder att vi har färgfemman i varannan låda. Då får vi också storfrämmande i form av Hollywoodstjärnan Peter Stormare. Allt detta och mycket mer nästa söndag. Nästa söndag
Lotterna, lotterna, köp dem nu, månadsfinal. Och det är för föreningslivet och det är för att vi ska ha lite skoj tillsammans också. Så gör det. Vi bjuder på Storfrämmande nästa vecka. Direkt från Los Angeles kommer han, Peter Stormare. Och varannan färgfemma i lådorna. Vi säger fyra stycken. Dubbellott och massa vinster. Men redan nu har vi fler vinster som ska ut. Det är nämligen dags för bingo. Är det kontantvinster som gäller. Med fem i rad vinner du belopp som varierar från 100 kronor ända upp till 75 000 kronor. Dessutom med hörnbingo vinner du en ny bingolott. Hörnbingo får du om du markerat alla fyra hörn på samma bricka. Och det är som ett vanligt bingo där du kan ringa in och få chans på en hemlig låda. Jo men, då kör vi igång treans bingo denna afton och inleder med Niklas 37, trea, sjua. Och det handlar om hörn eller vågrätta rader. Bertil 15, etta, femma. Gustav 57, femma, sjua. Ingvar 23, 2, 3. Gustav 48, 4, 8. Olof 70, 7, 0. 099, 432, 32. Bertil 14, 1, 4. Olof 63, 6, 3. Niklas 32, 3, 2. Gustav 52, 5, 2. Gustav 60, 6, 0. Bertil 12, 1, 2. Lite Hasse och Tage. Musik. Tema ikväll. Niklas 43, 4, 3. Var ju giganter. Olof 75, 7, 5. Nu har jag fyra i rad, så nu är bra. Nu ligger du bättre till än förra gången. Ja. Olof 68, 6, 8. Ska du ringa in sen så tar jag det med en gång. Ja, svarar du då? Absolut. Jag har alltid till att ringa in. Ingvar 27. Ingvar 27, 2, 7. 099, 432, 32. Ingvar 19, 1, 9. Bertil 9, enkel 9. Niklas 44, 0. 099, 6, 432, 32. Gustav 58, 58. Yeah! Niklas 35, 35. Bertil 4, enkel 4. Bertil 8, enkel 8.
Olof, 65, 65. Ja, där hade vi den. Du var inte, du var nära. Ja, ja det, nu var det nära, men det blev inget nu eller? Nej. Tack så mycket. Roine Risberg och Robban. Blommig falukorv och allt annat. Till och med jag kände igen detta. Det är, nu ska ju du ta och göra dig i ordning, för nu ska du uppträda. Vad roligt. Så att, och jag vet inte, de ska väl ställa in mickar och lite annat. Mm. Det här ser jag verkligen fram emot. Ja. Tack. Så att under tiden så tar jag emot en jackpot där, ja, borta bara. Ja. Vi drar igång jackporten. Förra veckan gav den 50 000 kronor till Jens Legeryd i Bollnäs. Nu startar vi räkneverket och ni ser att vi kommer att passera en kvarts miljon snart. Ring in på 099 315 45 och denna gången gäller det er som inte fått bingo under den här kvällen. Alltså bara ni som inte fått bingo får lov att ringa in på jackpotten. 099 315 45 är numret. Och den ligger nu uppe på 247 700 kronor. Och förra veckan, som jag sa, så gav det ju 50 000 till Jens i Bollnäs. Maja? Ja? Vad händer där borta? Ja, nu står jag och smular kavringen som vi ska steka så den blir så här knaprig. Ja. Mm. Behöver någon hjälp? Ja, du kan smula här. Ja, smula, det tror jag Björn-Åke är bättre på. Björn-Åke? Björn-Åke? Har du kört ihop sig? Ja, kan du komma hit? Oj, oj, oj. Kan du komma hit, kan du komma hit en smula? Ja. Så hjälper du Maja det. Eller frågar du bara? Nej, nej, nej. Det, du blir hävlig jättemycket. Jag gör för stora grejer där, säger jag hela tiden. Man får smula mellan fingrarna. Ja, man får göra mellan fingrarna, men det kan Björn-Åke. Kan smula mer? Ja. Och sen ser vi fram emot den där anrättningen faktiskt. Nu ser vi fram emot någonting helt annat. Är du på plats nu? Ja, allt är klart. Jajamän. Det här är en upplevelse. Stor i Japan. 50 stycken skivor har du givit ut. Nu är det Lena Maria Klingvall. Varsågod. Thank you.
Ja. Lena Maria Klingvall, alltså alldeles senastående. Tack så mycket. Och Gärdestad och denna utmärkta orkester. Ja. Ja. Vad säger du? Är det föräldrarna här? Eller vad sa du? Ja. Du. Det är jättetrevligt att ha er här också. Ja, det är väl helt fantastiskt att få denna underbara flicka. Ja. Så duktig. Jättebra. Varsågod och kom inte igen. Ja. Ja, det var angenämt. Får jag säga. Jackpotten som jag pratade om tidigare tickar ju på. Nu är den uppe på 260 000 kronor. Och passa på och ring till oss. Det är 099 315 45. Ni som inte har fått bingo ikväll. Handlar det om hallå? Hallå? Hallå, vem är det? Det är Ingvar Rudolfsson. Åh, vilket underbart namn. Ja, visst är det. Ja. Från Östansjö. Vad gör du där uppe? Vad sa du? Vad gör du där? Ja, jag är ju pensionär nu har blivit. Ja. Vad har du sysslat med i livet tidigare då? Ja, jag har ju varit kranförare. Mobilkranförare och lite allt möjligt. Ja, maskiner. Du får komma ner och hjälpa mig. Jag har köpt en kran i Göteborgs hamn. Ja, jag kommer direkt. Ja, du... Det fixar vi så vi inte behöver riva då. Ingvar och Ingvar. Du, ja. Ett eller åtta? Ett. Ja. Fritidsresan blir det. Nu, Ingvar. Oj, oj. Det verkar vara det är lite oorganiserat på lagret. Ja, han somnade. Ja, men, ja, nej, det tror jag inte, men han kör på grejer så du hela tiden. Här är ju... Det är som en stridsvagn nu när man är mätt. Ja, du är mätt nu, ja. Okej. Okay. Kan du köra den lite längre fram? Ja, okej, okay, ja, okej. Okay. Alltså. Oj, oj, nej men inte så. Nu, det räcker nu. Alltså. Det är bra. Ja, det är jättebra. Ja. Bara du går ur bild. Ska vi se hur mycket resekassa du ska ha med dig, Ingvar. A, B eller C? Ta. Ja, det blir mycket där tror jag för dig. 10 000. Och sen snurrar jag igång. Har du något specifikt önskemål? Nej, inte speciellt. Vi ska se, vad finns det där? Vi kan väl få Mauritius då. Då kör vi Mauritius. Det gör vi till Ingvar från Östansjö. Maldiverna var inte dumt. 75 000 kronor. Oj. Ja. Härligt. Det var ju perfekt. 75 000. Ja. Det var ju kanon. Perfekt. Ja. Vem tar du med dig? Ja, det blir ju frugan här. Ja, det var lite släp. Hon är redan med. Jag var ju med. Ja. Ja, det är bra nu. Okej. Okay. Skjut om dig. Ja, hej, hej. Tack så jättemycket. Tack själv. Hej. Oj. Nu är vi framme vid sista lådan. Vem är det som ringer? Hallå? Hallå? Ja. Ja, det är Marie. Hej Marie. Var ringer du ifrån? Jag ringer från Arvika. Från Arvika i Värmland. Just det. Det är en fin stad och en fin del av världen. Ja, det är det. Vad har du hittat på under dagen? Ja, vad har jag gjort? Jag har varit ledig och mått gott. Ja. Bakat lite och... Ja, det är ungefär det vi har hållit på med också. Ja, nu ska vi se vad du vinner där på åttan. Du vinner stegen. Ja, Marie från Arvika. Arvika som har producerat journalister i parti och minut. Och som emellanåt svämmar över. Ja, det gör jag. Ja, det gör ju det. Här kan du vinna en bil om du kommer hit upp och har lite tur. Vi tar stegen. Det första, där öppnar vi bara. Där är inget stopp. På det andra, heller inget stopp. Där kommer ett, två och tre stopp.
Vi kör den första, va? Ja, det gör vi. Det är mat för 5 000. Och sen säger vi, vad vill du ta härnäst? B eller C? Det är ingen fara, alltså. Då tar jag B. Ja. Då tar vi B till Värmland. Allt till köket, 8 000. I nästa rad är det dessvärre ett stopp. Mm. Men det ska vi undvika. David, Erik eller Fredrik? Vi tar Erik. Du går in i mitten på Erik och då säger vi där att det blir inredning 20 000. I nästa rad är det 2 stopp. Oj. Man ska aldrig ha stopp i livet, men här är det 2. Gustav, Harald, Ingvar eller Johan? Ja, vi tar väl Ingvar. Alltså är det stopp nu så får jag dåligt samvete. Ja, då får du ge mig räker. Ja, semesterresa 25 000. Och i den övre raden, där finns det 3 stopp. Men där är också bilen och där är kontanter. Kalle, Ludvig, Martin, Niklas eller Olof? Ja, det får bli Marie. Ja, det är klart det får bli. Ja. Från Arvika. Tänk om det här går bra nu. Nej. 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 Det inte. Men det blev semesterresa, inredning, allt i köket och mat. Det var väl en trevlig söndagkväll. Ja, det var det verkligen. Ja, det är skönt. Hälsa Arvika. Hälsa Sveders. Har de kvar affärerna där? Vadå? Sveder, har de kvar sina affärer? Sveders, ja, de är kvar. Ja, det är bra. Hälsa dem så gott. Ja. Det är bra. Hej. Ja. Och nu ska vi se. Nu ska vi fram på jackpotten. Vi ska påminna om, ni som inte fått bingo ikväll, jackpotten är ju dedikerad till er. Ta chansen och ring 099 315 45. Det kan verkligen löna sig. Det kan du göra. Fantastisk sång. Tack så mycket. Ja. Och kopplingen till Gärdestad, kan du utveckla? För 5 år sedan så hade vi vernissage på Mun- och fotkonstnärernas galleri. Per Ragnar invigde som vanligt och jag sjöng några sånger. Sen efteråt så sålde jag skivor. Ja. Det var en man där i kön som köpte en skiva och fick den signerad. Och så allt var betalt och klart. Då ger han mig en Ted Gärdestad-skiva. Och så säger han att jag är Ted Gärdestads pappa. Och jag tycker det skulle vara så roligt om du ville ta upp ett par av Teds sånger på din repertoar. Och jag blev ju alldeles varm i detta. Men det är inte slut här. Sen kom Här i ditt liv på hösten. Så det fanns ju inte någon chans att ta upp någon ny repertoar då. Så sen våren därpå då hade vi vernissage igen och Per Ragnar invigde, jag sjöng några sånger och så efteråt så sålde jag skivor. Det var en man där i kön som köpte en skiva, fick den signerad och sen allt var betalt och klart. Då sträcker han fram en dubbel CD med Ted Gärdestad och säger att jag är Ted Gärdestads pappa. Ja, det är ju du, sa jag. Ja, jag tycker fortfarande det skulle vara så roligt om du ville ta upp någon av Teds sånger. Så nu har jag gjort det och nu funderar vi på här kanske göra någon Ted Gärdestad skiva eventuellt. Sen tog jag kontakt med Kenneth också. Ja. Som har skrivit alla texter. Så fantastiskt. Så vi får se vad det blir framöver. Men du håller ju på med så otroligt mycket. Vi har ju idrotten där. Vi har sången där. Du har ju de här, vad heter det? Det är hattmöde, luncher och grejer i Jönköping. Och det är möten. Och det är, jag startar butik också i Jönköping. Butik har du startat. Och du håller på med konst och du målar. Och, inga begränsningar. Jo, tiden. Begränsning. Ja. Men idéerna hinner jag inte genomföra riktigt allt. Men det är så mycket som är så roligt. Vad är det som ligger framgent, tror du, som du vill utveckla? Ja, det som har varit roligast nu, om man ska nämna Här i ditt liv igen, är ju att få resa så enormt mycket i Sverige. Det är verkligen ett före och ett efter Här i ditt liv i mitt liv. Är det det? Ja, och jag har fått möta, jag har ju rest över 20 år i Sverige innan. Men ännu mer nu och ännu mer folk. Och det är jättespännande med de stora scenerna i Asien. Men det är inget som går upp med det här nära mötet med svenskar som har samma humor. Nej. Det är roligt.
Du, Lena Maria, nöjet för att du har rest hit i afton ligger helt och hållet på vår sida. Tack så jättemycket. Det har varit Lena Maria Klingvall en hejdundrande afton. Tack. Fantastiskt. Vi har en annan fin resa att låta ut. Ta fram lotterna nu och titta. Nu alla läckergommar kommer en aptitretare som heter duga. En gourmetresa till Sardinien. En gastronomisk upplevelse värd 25 000 kronor för två personer i en vecka. Resan går till er som har följande serie och lottnummer. 1298, 46 244, 1296, 33 561. En minut kvar att ringa på jackpotten. En minut kvar. Härliga Sardinien, och det gäller alltså er som inte fått bingo. Bara ni och inga andra får lov att ringa på 099 315 45. Nu är vi framme vid tittarbreven. Det gillar jag. Det här brevet är från Sven Persson i Hova, minsann. Och därifrån har vi ju en del kända personer. Stickan Andersson. Kör de lite turnerspel där också, tror jag. Så att Hova norr om Mariestad, han skriver det här. Det är sant nöje med bingolotter på söndagarna. Inte minst uppskattar jag min bror Stefan när du förklarar olika idiomatiska uttryck. Vi kommer att prata lite om påsken och traditionen kring påskharen. Varifrån kommer den? Och även uttrycket nära skjuter ingen hare. Det är ju lite roligt där. Sven Persson i Hova. Det finns bara ett alternativ. Det är att ringa oraklet Horras Engdahl. Nu är det ingen signal alls på denna. Det är ju jättebra. Nu kom det. Var det Ragnar som skrattade? Nu ska vi höra med Horras här. Hova, det var ett slag någon gång på 1275, tror jag. Finns med påtagligt i vår historia. Hallå, Horras Engdahl. Ja, men god afton igen. Det är ett sant nöje att ha kontakt med dig på nytt. Det är Ingvar. Ja, men hejsan, hejsan. Hej. Du vet, vi har ju fått lite... Vi får ju titta brev hela tiden. Ja. Och då är det en kille, Sven Persson i Hova, som undrar... Påskharen, varifrån kommer den? Ja. Och även det här uttrycket, nära skjuter ingen hare. Ja, alltså man kan väl säga så här att uttrycket nära skjuter ingen hare har i alla fall ingenting med påskharen att göra, det kan jag försäkra. För att det uttrycket är väldigt gammalt, det är belagt redan på 1400-talet. Det är gammal kärnfull svenska helt enkelt det där. Men påskharen kommer faktiskt in i svensk föreställningsvärld först i början på 1900-talet. Det är konstigt, vi tror att den är mycket äldre så, men det är inte alls. Den kommer från Tyskland då, med en massa andra bruk. Och sen kan man ju fråga sig, varför är påskharen idag ett begrepp? Och varför jag har blivit en populär figur? Och jag har faktiskt en gissning om det. Får jag anförtro dig den? Ja, jag är väldigt gärna. Jag tror att det har att göra med inflytande från Lewis Carrolls barnbok Alice i Underlandet. Aha. Den har ju filmats och visats både som tecknad och vanlig film. Och där finns det ju en mycket färsk, stark figur som vi kallar för påskharen som uppträder i par med hattmakaren. Och de bjuder Alice på någon konstig tekalas där mitt i boken. Och de sitter och pratar med varandra. Och det är när hon pratar med den här påskharen som förstår att i Underlandet tänker man nog lite annorlunda. Och framförallt använder man språket annorlunda. Ta lite vin, sa påskharen med ett uppmuntrande tonfall. Alice såg sig omkring på bordet, men det fanns bara te. Jag ser inget vin, anmärkte hon. Det finns inget, sa påskharen. Det är den stilen, va? Och den där figuren är svår att glömma när man väl har sett den, va? Så jag gissar att det är därför som det här med påskharen har kommit i sving. Det var härligt att du ville anförtro oss det, för att det var ju fantastiskt roligt, om inte annat. Jo. Ja. Är du kvar, Horace? Jag är kvar ett ögonblick till. Ja. Du, vad ska du själv? Ska du fira påsken själv? Ja,
lite grann. Jag tänkte göra mitt bästa, men inte här i Sverige faktiskt. Jag åker till Paris över påsk. Oh. Du, då kan jag säga att som där finns vin. Ja, 1-0 till dig. Glad påsk på dig. Ja, det är fint, tack. Tack så bra. Vi har ju Horace, fantastiskt. Vi har ju en stor påskspecial här i Bingolotto den 5 april. Och detta får ni inte missa. Miljonhjulet är det som gäller då hela kvällen. En annan grej som ni inte ska missa är Hurtigrutten. Och vilka får då lov att ringa på det här till Hurtigrutten med lotterna? Ska det vara jämnt, udda eller alla? Snurrar vi på den här. Och då visar det sig att ni som har udda slutsiffra får lov att ringa in på ringchansen. Och då ringer ni 099 315 70. Och det är alltså återigen den mycket populära Hurtigrutten som står på spel. Den norska fjordan upp mot Kirkenes. Där för övrigt Ulvang är född. Det är en fantastisk resa. Titta på det här. Upplev Norges världsunika fjordlandskap genom att kryssa ut med Hurtigrutten. Inte bara spektakulära scenerier där fjäll möter hav väntar dig. Valar och späckhuggare är också en vanlig syn från soldäck. Dessutom serveras förstklassig mat ombord, helpension förstås. Och kryssningen för två personer är värd 35 000 kronor. Ja, Maja, plockmaten. Ja. Var har vi den någonstans? Du får gå in till Björn Åke också, tror jag. Ja. Du kan väl servera oss lite här. Ja. Du är ju fantastisk, tycker jag. Jag kommer här. Ja. Oj, vad spännande. Åh, det här är... Ska vi ta det här? Du är helt underbar. Ja, tack. Ja. Ser ut att snubbla här. Vad spännande. Du kan få sitta där själv om du vill lite. Ja, det är jättetrevligt ställe. Tack. Och bjuda lite. Tack. Vi ska ha ett samtal, tror jag. Tackar, tackar. Ja. Hallå, vem är det? Det ska handla om jackpotten nu och den är uppe på 288 000. Vem är det jag talar med? Det är Magda Sinton från Varberg. Ja, Varbergs tjej. 288 000. Ja. Någonting. Det finns ju kontanter också gömda bakom de andra luckorna, Margareta. Vilken tar du? Jag ska ha Sälen vecka 12. Vecka 12? Ja. Ja, får vi se. Så har du Sälen? Ja, Sälen vecka 12. Den är ju speciell. Då får du med dig 50 000. Nej, men du måste öppna den först. Det är jättebra. Ha det gott. Det är bra, en del går upp för. Annat ja, i livet går ut. Ja. Det är inte allt som går ut för i livet inte. Nej, jag förstår det. Vill du sitta kvar? Ja, jag sitter kvar. Ja, du får servera de andra då också. Ja. Men vad gullig du är som kommer här, Maja. Ja. Vi ses. Ja, vi ses. Finalspel handlar det alltså om. Och det är, vi ska låta ut plats till finalspelet där ni kan vinna upp till 2 miljoner. Du som ska komma hit och spela ska ha följande serie och lottnummer. Då kommer det där 1292 44213. Där är det. Lars-Erik Nilsson från Örebro. Ja, det är välkommen hit. Tack så mycket. Hej. Vad är du för en pojk? En pojk? Ja, vad är du för en pojk? Vad har du gjort? Ja, jag har varit elektriker. Ja. Nu är jag pensionär. Och intresserad av någonting speciellt? Ja, fiskar och jagar och åker ut med husbilen mellan varum. Idrott då? Nej, inte mycket. Inte mycket. Jag tittar på TV kanske. Men... Ja, det är bra det. Ja, det räcker kanske. Du, vi går upp direkt. Ja, det är ju 2 miljoner. Jag vet hur du har suttit där borta och väntat. Tjenare. Tjenare. Hej. Du har suttit bra i köket, va? Ja, det har jag gjort. Lite pirrigt är det då? Ja, lite grann är det. Ja, lite grann. Ja. Du, 2 miljoner kronor kan du vinna. Under alla omständigheter 100 000 kronor. Mm. Du får en felsägning. Det handlar om högre eller lägre. Och du ska börja med ett kort. Ja, men det. Tar vi det. För det är ju begynnelsekortet. Det kan vi ju ta ganska snabbt. Ja. Sådär.
knäckt. Det var svårt den gången. Ja. Men i det här fallet kan jag säga till dig att det är 3 högre och 9 lägre. Ja, jag måste ju chansa på en lägre. Ja. Det är logiskt att göra det till knäckten här. Och det blir lägre, det blir en 9. Du har 200 000 kronor. Och så tittar du hela tiden på hustrun där borta. Ja. Kör vi vidare? Ja, men du vet, du har ju en felsägning. Ja, precis. Ja, det har jag. Det där. Här har du 4 högre och 7 lägre. Mm. Nej, jag får chansen på lägre i alla fall. Ja. 7 lägre. Och det var lägre. Det var lägre. Det här ser ju bra ut. 300 000. Ja. Vad har vi som nästa kort då? Och ännu har du inte utnyttjat felsägningen. Nej, precis. Här har du 7 högre och 3 lägre. Då kör vi på högre. Ja. Högre än klöver 5. Ja. $400,000. Oj, oj, oj. Nästa kort. Ja. Nu är det 1 högre och 8 lägre. Ja, jag har frysängen kvar. Förlåt? Sen har jag frysängen kvar också. Ja, den har du också kvar. Ja. Ja, jag säger lägre. Lägre än kungen ska det vara. Det är 8 lägre. Och den är lägre. Frugan nu och min extas där borta. 600 000 kronor och du har inte utnyttjat felsägningen. Nej, otroligt. Har vi det? I det här fallet är det 1 högre och 7 lägre. Då kör vi på lägre. Det chansar vi. Det är lägre. Ja, ja du. Du ligger på 800 000 kronor. Vad för chanskort? Ja, du har inte gjort något fel. Nej, det har jag inte gjort. Då har vi det där. Vi har 4 där. Vi har 5 högre och vi har 2 lägre. Ja, jag kör på högre. Känns det i pumpen nu? Ja, lite? Nu börjar jag höra. Ja, nej, men jag hörde det på andningen. Högre. Nej. Nej! Men det är ju ett alldeles utomordentligt kort och du har utnyttjat din felsägning. Ja, precis. Ja. Då kan jag alla är högre. Ja, det är inget svårt. Nej, det är inget svårt nu. Nej. Så där, det blir naturligtvis så att du säger högre än 2. Du har i det här läget 1 miljon. Och alla är högre. Vilket tar du? Det där, mina damer och herrar, vilken avslutning. Du säger naturligtvis högre. Högre. Högre för 2 miljoner kronor. Det är det högsta. 2 miljoner. Gratulerar. Strålande. Aj, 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 aj. Nu skriver jag bara så här. Det går knappt att skriva. Den här, den här. Så. Skriver du under den också? Så. Och grattis. Åh, grattis. Vilken, ja, vilken Lena Maria, vilken avslutning. Det var tjusigt. Det här var ju en fenomenal avslutning på den här kvällen. Det var allt för i afton det är. Ni kan fortfarande ringa in på Hurtigrutten 099 315 70 i numret. Tack så mycket Lena Maria och Maja i köket. Jag ska smaska nu på grejerna. Och tack till alla er som köpt lotter och varit med oss ikväll. Tack för att ni stöder Svenskt Föreningsliv. Nästa månadsfinal. Färgtämmer 4 stycken. Skaffa lotter imorgon. Peter Stormare. Nu avslutar vi med Cecilia Wennersten och senare El Clasico. Fire started in my heart.
presenterades av Volkswagen personbilar, fritidsresor, Blue Couples hotell för par, 30.se, vitvaror på nätet, och Mio, möbler och heminredning i 65 butiker och på webben. Tack, Cecilia!